Det är sent i december och natten är kall. Månen står högt över stuga och stall. Där i husen med doftande grytor och krus brinner lågor av levande ljus. Ifrån havet har båtarna sett sig mot hamn, där Östersjöns pärla varmt bjuder sin famn. Vi har samlats där hemma hos dem vi har kär, för att fira varandra.